Loringarna, Joakim Lindberg, Stockholm, Bosse Institut. Varsågod. Men nu, rumän, inte för passivt! Bra, rumän! Jobba med sparkar också nu, rumän. Inte avvakta för mycket. Där ja. Läkaren himla mig. Jag såg inte. Jag får inte köra. Det är läkaren. Jag sitter. Vodka snabba mig. Vodka snabba mig. Jag får inte köra. Bra, mycket bra. Kör.